Anki nu tar som vinnlöv igen, som vi alltså någon skall det vara en glibramauer till. Jag ju vinnlövsmauer och har fyrtöper i Havn och runt i Färjön och utanlanda. Och jag mer ständer vinnlöv i Öland är. Du är själv skön i byn alltså att det ska. Jag har ena välplakat till det hela. Hugsa grönt och hugsa omkurva, inte bara ta som det, men jag har ena välplakat så när man faktiskt är boratiker i Välström. Ja, så är det ja. Jag är på extra. Ja, du är på extra, ja. Du är formar NSUI och ställer upp i Havn, vad sker? Jag bygger i Havn, bygger i att är formar så utanför för det måste arbeta och min hjärtamal i Torshavn kommuner som är byggt och min bötten växer upp. Att det är formar så därför för det måste arbeta och måste tillknyta till Havn för det. Du är så ju när du är formar fälligt. Alltså det är till en sån välkänd fällskap och är inte för estimal som ditt spelar där. Fjällrit är fällskapet här som listar folk vara vart som nekoförn inte har eller några liv från man undan så öllförna till rätten som det här var att få pengar för det. Hälsa hemma. Tack. Hälsa hemma. Tack. Gott Daniel, jag säger hälsa hemma att de måste. Det är inte det är var inte skuld. Ich kan inte.